Under sanden låg en dold stad. Ja, här i Egypten har arkeologer gjort ett stort fynd. Man har hittat en stad som är 3000 år gammal. Bland annat har man upptäckt ett bageri och ett stort kök med ugnar och matförråd. Som ni ser här så står de höga väggarna fortfarande kvar. Och i rummen har man till exempel kunnat hitta krukor och smycken. Saker som människor som bodde här använde i sin vardag. Arkeologerna säger att den här upptäckten är en av de största på 100 år och att man nu kommer få lära sig mycket om hur egyptierna levde under den här tiden.